Då ska jag ange in ett intervall där sannolikheten är 82%. Och då får jag fundera lite grann. Hur får jag ihop 82%? Den plus den, 34 och 34. Det blir 60. Det blir 68,1. Och 68,1 plus en standardavvikelse. Det bör ju bli nära 82%. Vi kan se. så 13,6% plus 34,1% plus 34,1% 6, 7, 8 det är någonting komma 8% 4, 4 det är 8 8 plus 3 det är 11 11 då får vi 40 50 60 70 80 8, 81,8% och det är ju nästan 82%. Så intervallet jag skulle ta då det är ju då från medelvärdet minus två standardavvikelser. Ända fram till medelvärdet plus en standardavvikelse. Och 75-2 det blir 65%. Och plus en och varje standardavvikelse är 5. så det blir 75 plus 5 som är 80. Det går ju naturligtvis bra också att ta Från 70 Till 85. Det blir ju samma sak. Det här området Är ju likadant som det där området. Det är ju bara att välja. Här. Det finns två alternativ här alltså. Så svar Om jag tar då att x ska vara större än 65 cm, så 65 x och så sen så hade vi 80. Alternativt så tar vi det rosa alternativet så var det från 70 till 85. Sådär.